God morgon. Klockan är 5. Och fåglarna kvittrar. Jag har fönstret upp i natt. Gud vad skönt. Jag måste gå upp på en gång. Jag ska till Stockholm. Men det är lika bra att gå upp på en gång. För nu kände jag att nu var jag på väg och somna lite djupare när jag snusade. Så att, nej, jag går upp på en gång nu. Och så ses vi snart. Ja. Nu är klockan 5:20. Jag har tagit en liten snabb dusch. Och jag har gjort kaffe. Så nu är jag klar. Nu är jag snart på gång. Jag tänker inte käka frukost hemma för att det... Jag tror man får någon macka när man kommer fram. Fick man förra året i alla fall. Jag har gått... Det var faktiskt ganska så precis ett år sedan som jag var i precis på samma ställe. Oj, nu ska jag säga. Inte på samma typ av kurs. Nu ska jag gå en kurs i hållbar plastanvändning. Och hur vi kan byta ut dålig plast mot mindre dålig plast eller mot andra material och sådär. Hur vet man om det är en dålig plast eller... Jag tycker det är jätteintressant det här med plast. Och det är så jäkla viktigt att vi börjar använda mindre plast. Det ser jag bara här. Bara de här tre produkterna här nu då. Plast, plast, plast. Plast, plast. Alltså, ja, ni förstår. Plast, plast. Plast. Det är så mycket plast. Och vissa saker kan ju gå snabbt att byta ut då. Och andra inte. Typ det som går snabbt tycker jag. Det är ju att börja använda en annan typ av kassar när man handlar mat. Om man köper en tygkasse. Och sen använder man den istället för att köpa plastkassan. Nu ska jag göra ögonbryna off. För jag måste fokusera här nu på mina göromål här de här minuterna. Jag tycker så här. Att alla kan inte göra allting. Men alla kan göra någonting. Och jag tycker det är bra att tänka igenom vad man själv kan göra för någonting. Vad kan vara mitt bidrag? Vi måste göra någonting. Planeten mår inte bra. Moder Jord, hon kämpar och kämpar för att hålla igång. Haven bryter ner massor av plast varje år. Men nu börjar det bli för mycket plast så att haven orkar inte längre. Och vad händer då? Vad händer om haven kollapsar? Vatten är ju liv. Det är så många som är beroende av vatten. För det första alla djur som lever i vatten såklart. Men växter. Och vi behöver ju ha vatten. Mat klarar vi oss utan, men vatten. Det är inte många timmar vi klarar oss utan vatten innan vi kollapsar. Vi består ju till 60% av vatten. Ja, nej, men så jag tycker att alla måste faktiskt tänka på vad de kan göra. Utan att... Jag vet inte. Ja, det är lite svårt det här med... Det är lite... ångestframkallande det här och prata om miljö. Vissa gör det väldigt mycket och är väldigt medvetna. Andra vet inte riktigt vad de ska göra. Och en liten klick människor blundar helt enkelt och vänder andra kinden till. Lite grann så där att man vet inte riktigt vad man ska göra och då är det enklare att blunda
och ignorera vad som är på väg att hända. Det är svårt. Det är svårt för mig med som jobbar med de här frågorna. Men jag ser ändå det här med att alla kan ju bidra med någonting. Och det handlar om att vi gör så gott vi kan. Vi får se som en mognadsprocess. Vi börjar med någonting och blir duktiga på det. Och så kan vi utöka och förbättra. Det gäller alla, tycker jag. Börja med något. Man ska vara snäll mot sig själv, tycker jag. Man kan inte göra allt. Man kan inte göra alla förbättringar. Du måste ju göra någonting som funkar i ditt liv. Nej, hörni. Jag tycker att vi ska vara snälla mot varann. Och framförallt ska vi vara snälla mot oss själva. Inte för hårda mot oss själva. Men man gör det man själv orkar och kan. Alltså, det handlar ju mycket om det här också. Jag vet ju när jag har haft mindre barn och de ska lämnas och hämtas på dagis och skola och sådär. Jag har varit ensamstående många år. Man kanske inte orkar. Man kanske inte hinner. Man kanske inte får ihop sin arbetsdag på annat sätt än att faktiskt åka bil. Eller att köpa hämtmat. Nej, men gör det. Du måste ju få ihop ditt liv först och främst. Så att du och din familj mår bra. Vem 17 orkar vara klimatsmart när hela livet gungar? Vi har alla olika förutsättningar. Det är det jag menar. Och vi ska utefter våra förutsättningar så ska vi får vi agera. Vi kan ju titta på andra och kanske få lite tips och råd och idéer. Ska vi se hur blev det här nu då? Ganska snyggt. Nu drar jag på lite nagellack bara. Nu ringde klockan. Nu är det dags att gå på toa. Ni får hänga med till Stockholm. Har jag sagt det? Nej, men ni förstår väl det. Sådär, nu är jag på Grev Turgatan. Och faktum är att jag känner igen mig. Det var här jag gick förra året, men då gick jag först åt fel håll. Men nu går jag åt rätt håll, för nu känner jag igen mig. Så att, ja, jag knallar väl på här då. Men då så. Då ska jag gå höger. Vet jag.
så ligger saluhallen där uppe. Jag ska precis bakom där bara. Där ligger Storvattnet. Yes, yes. Yes. Här har vi saluhallen. Här är Hedvig Eleonora kyrka. Nu är det dit. Och sen vänster. Sen ska jag vara framme. Ja. Jag är framme. Klockan är typ 23 minuter över 8. Vi börjar 9. Och så här varm blir man alltså. Eller så här varm blir jag. Av att gå 900 meter. Ja, det ser man. Men nu är jag framme. I god tid innan ska jag bara pusta här en liten stund. Och sen så ska jag gå in och kolla vad vi ska vara. Gå på toa, ta en kopp kaffe. Yes. Jag har pratat med... Hållbar plast är det här. Nu har vi lite lunchbreak här. Eller vi har varit käkat och sen så har vi inte börjat ännu, men det verkar som om nu har i alla fall kursledaren kommit, så att det kan ju vara idé att gå in kanske och köra igång. Byte till tunnelbanan mot Hässelby.
hemma igen. Och här skiner solen från en klarblå himmel. Alltså det är jäkla bra att göra sånt här ibland. Då uppskattar man desto mer det man har. Den vanliga vardagen. Där man precis vet vart man ska gå, vilken buss man ska ta och var man ska kliva av och åt vilket håll man ska gå. Oj, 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 ändå allting har ju gått fantastiskt bra. Men åh, snart hemma, ja! De är ofta giftiga, vilket de vuxna gökarna kan säga. Åh, vad skönt att vara hemma igen. Borta bra men hemma bäst verkligen. Nu tittar vi på gökar, Victoria och jag. De gökmammorna, de lägger ägg i andra fåglars bo. Smart, så kan de chilla bara resten av tiden. Får någon annan stackare ruva och hämta mat till dem. Mm. Tack för att ni tittade idag. Ha det så bra. Hej då!